För att starta ett nytt projekt i Atmel Studio så klickar man på nyckelpigan. Här kan vi nu välja New Project. Klicka där. Vi kontrollerar att det är Assembler som är valt och vi kan kalla projektet för någonting. Vi kan kalla den för Testa till exempel. Och vi kan välja var den ska ligga och i det här fallet så kommer den att ligga på desktopen rakt av. Klickar OK. Här ska vi nu välja vad det är för processor vi ska köra på och det är en ATmega 16A i projektet. Så det hittar vi lite längre ner här. Det står att den har 16 kilobytes flashminne, 1024 bytes statiskt RAM och 512 bytes elektriskt raderbart PROM. Här har jag nu en editor så jag kan lägga in kod, jag kan skriva in kod om jag vill eller jag kan kopiera från en annan fil. Jag har förberett det här så att jag kan kopiera in en kvadratrotsutdragningsrutin faktiskt. Så här ska koden se ut när den är i editorn. Vi har i kolumn 0 labels och sen ett stycke in har vi instruktionen och ytterligare ett stycke in har vi operanderna till instruktionen. För att enkelstega i programmet så väljer jag debug, start debugging and break eller också trycker på tangenterna alt plus F5. Det här startar simulatorn och programmet landar på första raden som är beredd att köras. I det här fönstret så har vi assemblerkoden och sen kan vi i ett fönster här till höger ha samtliga register och en cycle counter och en stopwatch om vi vill mäta tid. Jag vet att i det här programmet kommer jag använda register 00 till register R25. Och vi kan se nu att register 16 innehåller 0 och är svartmarkerat. Och nästa instruktion som ska köras, den här LDI R16, High of RAM End, den kommer ju att påverka R16. Så om jag vill köra den instruktionen nu, slutligen, så klickar jag på Debug och väljer Step Into eller F11. Då kommer den här instruktionen att bli körd, den gula raden flyttar sig till nästa rad och jag kan se att R16 har ändrat värde till 4. Den har blivit någonting. Trycker jag på F11 igen så kör jag nästa instruktion. Vi ser att den gula raden flyttar på sig. Och R16 kommer laddas sen med 5F tydligen och så fick vi ut det med out-instruktionen. Så på det här sättet kan vi nu stega igenom hela programmet.